dritta rocca. Snurra släppte mot över så vi går ut i norska ändå. Det tog galen om kvart i jämma ändå. Ja, du är nästa fint. Ja, det var klart kom ni igång. Men bara hängt jag i buskan med riset på så såg han kunde ha något att äta på. Okej, det var så där. Ja, det är säkert fulla förtryck. Jag fann ju ut att på Oddveig för hon hade varit 120 år cirka nu så att hon hade det. 120? Mm. Hon var då när hon dö? Hon hade en sten. Nu hade det rätt här. Sigur var samma ja. Grunnen från ett hundar. Vad står här med takst för byggningen är 1700 kronor. Värde för sitt är 3700 kronor. Ja, det var 1000 för 1700 och huset 2000. Det är alltså, den ser ut som den är äldre. Men jag finns inte något årstal. Jo, år 1903. Den 29 december. Det måste vara byggd då. Den 29 december i 1903. Ja, år 90 år. Ja, men det är det. Ja, men det har funnits att huset är nästan cirka 100 år. Ja, det stämmer. Står inte några kriterier på baksidan? Ja. Här ska du höra att det var takst för byggningen i år. Yes! 500 kronor. 750 kronor. Så du kommer till att få väl i det här? Nu ska du inte gå in i det. Ett par timmar över till så har du det. Ja, nej, jag tänkte gå över till det här. Så har du på matpösen. Ja, det här var det första egentligen. Sören Indahl som har skrivit under. Kajndahl? Ja. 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 Vilken lyd? Jag hör ingenting. Ja. Jag hör ingenting. Är jag gott nu? Ka? Ja. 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 Ja, så du kan prata. Ja. Det var töv och satte ner.
gå med en ski framför dig, som här. Så går du med den andra. Pröv. Tony och Lena lagar hopp. Där uppe brukar jag laga hopp. Jag får ikke mormor å se deg. Du må prate. Si hva du bygger nå. Det ble mølje. Åh, hvor deilig. Jeg fikk jo mølje. Løbler! Her? Ja. Hæ? Løs den opp. Har du fjert da? Hæ? Proppe dere der inne. Leide fisk, Hartvig. Ja, det ble noe vekk. Det ble vekk. Er det torsk? Ja, det ble det torsk. Hva? Skal jeg hjelpe deg? Det var den kjempetung. Skal du være med oss på hytta flere ganger? Ja. Var det artig å være her? Ja.
Ja, ja. För att vi är så mätt. Kan vi dricka kaffe på då? Ja, ja. Kom ut så ser du vad han har fick göra. Filmande. Han Björn säger till mig att nästa gång vi färd hit så måste han få lov att vara med. Ja, ja. Igen. Nej, 2 minuter. Björn, spring nu! Kom fort, lägger du ut det. Nöt. Låser du dörren nu? Vad är det? Då är vi klar. Där var det slut.